Det är egentligen skolmedicinens förbannade skyldighet att snabbutreda det här. Det kan ju inte vara särskilt svårt att titta på alla de patienter som har dött och som är, har blivit dödssjuka utav coronan och se i vad mån de står på den här medicinen. I detta samtal berättar Lars Bern om en forskningsrapport som visar att personer som smittats av coronavirus får nedsatt immunförsvar på grund av för låga kolesterolvärden. Han menar att detta skulle kunna förklara varför så många gamla drabbas hårt av corona, nämligen att de äter statiner som sänker kolesterolvärdet. Lars Bern anser att frågan borde snabbutredas. I nästa telefonintervju får vi höra läkaren, docenten och forskaren Ralf Sundberg ge sitt stöd till Lars Berns krav på utredning. Du ser allvarliga potentiella risker med användning av statiner i samband med coronaviruset. Ja, alltså jag är av den bestämda uppfattningen att den höga dödligheten bland väldigt gamla människor i coronan kan ha ett starkt samband med alla de mediciner de står på. Mm. Tittar man på biverkningarna och verkningarna av flera av de här medicinerna, det gäller inte bara statin, det gäller även vissa blodtryckspreparat, så är det en verkan som påverkar immunförsvaret på just det här området. Och den här frågan har överhuvudtaget inte behandlats, därför att skolmedicinen, de skyr den som pesten. Det skulle det visa sig att en stor del av de här dödsfallen skulle kunna undvikas om man inte hade satt en massa gamla människor på de här preparaten, så är det ju en av medicinhistoriens största skandaler. Så det är självklart, det här kommer ni aldrig få någon skolmedicinare att överhuvudtaget våga ta i, även om de tror att det är en risk. Utan man kommer att försöka sopa under mattan. Men tittar man då till exempel på statiner, så är det så att statiner, deras verkan i kroppen är det att den delvis stänger av leverns produktion av kolesterol. Det är ju själva vitsen med statiner, för att få ner kolesterolhalten i blodet. Men den stänger också av produktionen av någonting som heter koenzym Q10, som är en central komponent för att våra muskler, och däribland hjärtmuskeln, ska kunna fungera effektivt. Det är därför som människor som står på statiner får muskelvärk helt enkelt. Och det är den vanligaste biverkan. Av de jag har i min bekantskapskrets som käkar statiner, så får nästan alla den här muskelvärken. Och när de kommer till doktorn och klagar, så säger doktorn att det är normala ålderskrämpor. Men det är det inte alls. Vi kanske skulle nämna det för våra tittare eller lyssnare i det här fallet, att du, Lars Bern, har ju vi har diskuterat frågan om statiner i flera program, där du menar att statiner som ska sänka kolesterolhalten i själva verket är skadliga. Så att och skadan handlar om att de ger massa biverkningar, och att kolesterol i själva verket är någonting som är nyttigt och som kroppen behöver. Alltså de positiva effekterna av kolesterol överväger kraftigt över de negativa. Så att detta att sänka kolesterolnivån hos folk är fullständigt idiotiskt. Men vi ska veta det att till dags dato, sedan det här introducerades alldeles i slutet på 80-talet, så har läkemedelsindustrin dragit in 10 000 miljarder kronor på sina statiner. Så att det rör sig om enorma ekonomiska intressen bakom detta. Precis, men det du säger här, alltså att det här, att det kan finnas ytterligare samband som inte har varit så uppmärksammade tidigare, där statinerna. Ja, alltså jag reagerar ju då väldigt starkt. Jag ser det har gjorts en snabb undersökning av de som har blivit allvarligt sjuka i Wuhan i coronan. Det visar sig att de har extremt låga kolesterolnivåer.
och även de som har dött. Och då frågar man sig, vad beror det på? Jo, det beror på att kolesterol är en oerhört viktig komponent för ett fungerande immunförsvar. Vårt immunförsvar använder sig av kolesterol, och kolesterolet är alltså en livsviktig komponent för att vårt immunförsvar ska fungera. Och vad som händer då vid en allvarlig inflammation eller infektion som coronaviruset orsakar, det är att kolesterolet i kroppen förbrukas. Och levern hinner inte tillverka det få fram det så snabb takt som immunsystemet skulle behöva. Och då är det ju självklart så att om det är på det här sättet, vilket ju det finns massor med forskning som visar, så är det ju komplett vansinne att på artificiell väg med kemikalier sänka kolesterolnivån hos individer. För då är ju utgångspunkten, om de får en allvarlig infektion, mycket, mycket sämre. Och risken för dödliga komplikationer ökar givetvis om man har väldigt lite kolesterol i blodet. Och det finns ju då en rad forskningsstudier som visar på just den effekten, att gamla människor som har höga kolesterolvärden, de är friskare och de lever längre än de som har låga. Mm. Så man måste alltså allvarligt frågasätta varför läkare håller på och förskriver de här kemikalierna. Och jag har en känsla att det här kommer att sättas på sin spets av den här pandemin. Va? För när det kommer givetvis vara någon forskare som sätter sig och tittar på samband mellan allvarlig coronasjuklighet och dödlighet, och i vad mån patienten har stopp på kolesterolsänkande mediciner. Mm. Ja, och nu visar det sig att det publicerades en forskningsrapport för 2 år sedan som också visar att patienter med låga värden av koenzym Q10 som också sänks av statinanvändning, patienter som har låga värden där har mycket större risk att insjukna i influensa. Det här var ju en studie som gjordes före den här pandemin. Den gjordes för 2 år sedan. Men man tittade alltså på korrelationen mellan risken att drabbas av svår influensa och kroppens halt av koenzym Q10. Och det visar att vi har alltså 2 faktorer som påverkas av statiner som ökar risken alldeles signifikant utav att patienterna som drabbas av en coronainfektion blir allvarligt sjuka. Och jag menar att det är egentligen skolmedicinens förbannade skyldighet att snabbutreda det här. Det kan ju inte vara särskilt svårt att titta på alla de patienter som har dött och som har blivit dödssjuka utav coronan och se i vad mån de står på den här medicinen. Mm. Och du har samma sak när det gäller vissa blodtrycksmediciner. Det finns jag tror det är en av de vanligaste blodtrycksmediciner som förskrivs idag. Den heter amlopidin. Den har som biverkan andningsproblem. Och det är just andningsproblem som patienterna dör av när de får corona. Mm. Så det kan finnas ett samband även med den här blodtrycksmedicinen och ökad risk att utveckla allvarliga andningsproblem. Och båda de här sakerna borde skyndsamt utredas. Vi vet ju att väldigt många av våra gamlingar, och speciellt de som finns på äldreboenden, de har ju en lista med ett dussintal olika medicinska preparat. Mm. Varav några av de 2 vanligaste är just statiner och amlopidin. Och det har ju påpekats under den här pandemin att patienter med högt blodtryck är kraftigt överrepresenterade bland de som dör. Och amlopidin ges ju just mot högt blodtryck. Mm. Och då är min fråga, är det höga blodtrycket eller medicineringen som tar död på patienterna? Mm. Det måste skyndsamt utredas.
Jag är inte medicinare, så jag ska inte komma med några rekommendationer. Men det här borde vara hur lätt som helst för skolmedicinare att utreda om de vågar. Va? Och är det så att det visar sig att det finns ett samband med de här medicinerna, så måste man beordra att de sätts ut omedelbart för våra gamla till den här pandemin är över. Mm. Om man skulle försöka förstå här vad du säger. Först då när det gäller statinerna, så dels så försämrar, i och med att kolesterolhalten sänks, så försämras immunförsvaret. Därför ja, att immunförsvaret förbrukar väldigt mycket kolesterol. Och ett väl fungerande immunförsvar är alltså beroende av kolesterol, och det är därför som gamla människor med högt kolesterol är friskast och lever längst. Ja, och den andra effekten är att det sänker Q10-enzymets nivå. Precis, vilket behövs för hjärtat och andra funktioner. Du berättade ju förut då i ett av våra program att orsaken till att man trodde att kolesterol var farligt var att man hittade kolesterol i blodkärl som var förkalkade. Men då sa du att det var själva verket så att kolesterolet var där för att läka blodkärlen. Och det var som att anklaga brandsoldaterna som är där för att bekämpa branden för att det brinner. Exakt, det är en jättebra metafor. Ja, är det samma sak här? Att när lungorna angrips så behövs kolesterolet för att reparera lungorna? Är det en sån mekanism? Ja, alltså den här tunna filmen som finns på insidan lungorna, där utbytet mellan syre och koldioxid sker, är väldigt starkt beroende av god tillgång på kolesterol. Mm. För det... Så att lungskadorna blir givetvis mycket värre när kolesterolhalten går ner, och det ser man ju då på de som har dött i Wuhan av det här viruset. De har extremt låga kolesterolnivåer. Mm. Och det har just publicerats, den forskningen. Ja, om du skickar den så lägger vi den som bilaga här till i beskrivningstexten för den som vill se de här rapporterna. Men du, jag har skrivit om det här på min blogg i 2 krönikor har jag berört det, och där finns länkar till det. Ja, just det. Antropocen. Jag ska se till att du får de länkarna så du kan lägga dit dem. Mm. Och det är din blogg Antropocen. Precis. antropocene.live. Mm. Det här skulle ju kunna förklara en rätt märklig omständighet. När man analyserade den här båten som var i karantän, då visade det sig att 50% av dem som var smittade av corona hade inga symptom. Nej. Och det var jämnt fördelat över åldersgrupperna. Alltså även de som var äldre var det många som inte hade några symptom. De kanske inte stod på de här medicinerna. Nej, för att samtidigt så var det så här att av de som dog så var de alla över 70. Så det var liksom som att antingen hade man inga symptom eller så blev man allvarligt sjuk. Ja. Och jag hörde från en tittare som berättade här nu idag att på ett äldreboende så hade hälften av patienterna dött de sista dagarna i just de här lungproblemen. Och på äldreboenden så är det ju snarare regeln undantag att de gamla har medicinlister med ett dussintal olika sådana här mediciner. Mm. Och där finns alltså nästan alltid blodtrycksmedicin och kolesterolsänkande mediciner med. Mm. Nu vet jag inte om det var så i de här fallen. Nej, men det att vet jag inte. Men det är det jag säger. Det här måste alltså skyndsamt utredas. Mm. Ja, för det är precis. Skulle det vara som du tar upp här och som det egentligen stöds av de här studierna, så då kanske vi har en förklaring till att det slår så oerhört hårt på vissa grupper bland de äldre. Precis. Mm. Visst kan det mycket väl vara så att det är förklaringen, och då måste det kartläggas, och det här kan inte ta mer än några dagar att kartlägga genom att kontakta de ställen där man har de sjukhus där man har många allvarligt sjuka och döende patienter och ta blodprover och kolla det här och titta på vad de står på för mediciner. Mm.
och har stått på för medicin. Ja, det måste kunna göras väldigt snabbt. Och är det så att det visar sig att min farhåga är riktig, då bör ju skolmedicinen omedelbart föreslå att man avbryter medicinerna och man kontaktar alla som har fått dem förskrivna och säger till dem att under pandemin ska de inte ta de här medicinerna. Sen kan de börja göra det igen om de vill, men just nu kanske det är väldigt olämpligt att stå på de här medicinerna. Mm. Och du har ju tidigare tagit upp det här att statiner och kolesterolsänkande preparat, att de har fruktansvärda biverkningar och egentligen är mera skada än nytta. Men samtidigt så läkarna känner sig, som det verkar, mer eller mindre skyldiga att skriva ut dem. Har väldigt svårt att avbryta. Det är de regler de får ifrån skolmedicinen. Men skolmedicinen sitter ju helt i knät på läkemedelsindustrin. Och de här två medicinerna som jag nämnt, blodtrycksmediciner och kolesterolsänkande mediciner, drar in tiotusentals miljarder till läkemedelsindustrin. Så då kan man ju fundera på vilka intressen det är man utmanar om man börjar föreslå att de här ska sättas ut. Mm. Men om jag återigen skulle sammanfatta det du har sagt, i varje fall att kolesterolet förbrukas i immunförsvaret mot corona, och dessutom så sänker statinerna det här Q10-enzymet som behövs för hjärtat. Det finns forskning som har visat att vid lågt Q10 så ökar risken för allvarliga influensainfektioner. Mm. Ja, då så. Men som sagt, vi ger ju inga medicinska råd. Du bara tar upp en fråga här. Nej, jag kräver att det här ska utredas skyndsamt. Mm. Det är så pass allvarliga indikationer så det vore skandal om man inte tittar på den här faktorn. Mm. Ja, tack för den här informationen. Mm. Jättefint. Jättebra. Tack ska du ha. Ja. Hej.